Alltså jag tror att de fällor vi kanske ska vara uppmärksamma på- som kan utlösa ett motstånd som inte fanns där från början- är om vi kanske uppträder för mycket som expert. Och inte har som utgångspunkt att personen kan vara ganska klok i erfarenhet. Jag skulle tipsa om att ha som första fråga- när du börjar diskutera förändring, sak som ska göras. Vad har du själv för idé? Vad skulle passa det att göra? Vad har du provat förut? Ha en optimistisk hållning om personens egen kompetens. Om personen blir osäker- och undrande inför den frågan, då kan du kliva in och kanske säga, jag har några idéer, är det okej okay att jag berättar? Gör gärna också så att du erbjuder, när det är möjligt, en meny av alternativ. Som gör att personen ändå kan få välja utifrån sitt sätt att se på saken. Vi har ofta behovet av att kunna göra ett val, snarare än att bli tilldelad bara en lösning. Det kan kännas som att man blir lite instängd och utlöser en del otlust och motargumentation. Försök gärna erbjuda alternativa möjligheter. Men börja med att först fråga personen, vad har du för tankar? Vad skulle passa dig att göra? Vad har du kanske provat förr som varit hjälpsamt? Vad har du hört talas om? En annan fälla kan väl vara just att ge råd och förslag för tidigt och inte invänta att personen själv får hitta sina lösningar. Vi vet från studier att de lösningar som man själv formulerar har man mycket större benägenhet att faktiskt prova att göra. Och ofta göra på ett mer framgångsrikt sätt. Ett annat inslag som kan vara bekymmersamt är om vi börjar sätta etiketter på personer. Du har verkligen ett stort problem nu. Eller vi moraliserar. Ja, det här skulle du kanske ha funderat på tidigare. Försök undvika att ha den typen av resonemang som ibland kommer som en reflex hos oss. Inte därför att vi kanske är så moraliska eller är så stränga utan därför vi ibland känner omsorg om våra personer. Och därför ibland kanske tenderar att säga sådana saker. Ja det, här borde du kanske tänka på. ja, det här är nog riktigt bekymmersamt. Hejda det där och ha en lite mer resonerande och neutral ton.